Hej Sam. Jag har inte gjort en follow me around för att jag inte haft tid. Och nu jobbar jag som lekledare. Nu hela den här veckan. Nu, jag började igår, första dagen, måndag till fredag den här veckan och nästa vecka måndag till fredag. Och jag är röd. Så. Så ni undrar varför jag inte gör någon video. För att jag jobbar. Jag jobbar från klockan 10 till 4. Och just nu har vi gäster hemma hos oss. Så. De far hem imorgon tror jag. Eller ikväll. Jag vet inte. Vi får se. Om jag hinner göra någon video någon kväll. Efter simskolan. Eller hur det blir. För sen efter nästa vecka. På fredagen. Då slutar jag simskolan. Då börjar rock off. Jag ska vara i rock off hela veckan. Imorgon. Jag är trött. Jag vet inte vad jag ska säga. Filma med telefonen. Och jag fick ett sånt här band idag. Oj. Ett blött band. Just folk eller sånt. Som simläraren vet vilka som är med i simskolan eller som ska vara där. Och klockan 17:45 typ eller 20:00. Om ni ser att den är 17:15 där. Men den går 5 minuter för. Så 20:00. Jag är ensam hemma, de där gästerna våra och mamma, pappa och Jessica är ute med båt. De går hem snart. Ska vara simläraren. Det är min kusin Johanna. Gå hit och äta middag. Så det blir fullt hus. Ja, okej. Telefon. Bidum, ni kan ju kommentera här nere i beskrivningen vad ni vill att jag ska göra för videos. Förutom en follow me around, för det ska jag göra när jag har tid. Någon gång. Kanske Elin. Men det är inte säkert, jag tror inte ens det. Vi får se hur det blir. Den kommer nog bli först om några veckor. Så. Säkert. Oj. My looper. Så jag är röd här. Oj, så. Jag är röd. Och näsan och kinderna. Jag är varm. Jag har varmt. Ska vilja gå och simma. Vill göra det ikväll efter maten någon gång kanske.
trädgården så. Det här har börjat växa. Typ. Det är ju ganska långt. Eller. Liksom. I på. Så jag jobbar i Lappo och här i Torsomma. Först från klockan 10 till 12 här i Torsomma. Sen får vi vänta typ en timme typ innan vi cyklar ner till färgfäste. Så kommer färgen som tar 20 minuter och så börjar vi där. Färgen går 10 över 1. Så tar 20 minuter till Lappo som är för spåren, färgen alltså. Och sen börjar simskolan i Lappo klockan 2. Och slutar klockan 4. Och så tar det 20 minuter hem med färgen igen. Så man typ, när man cyklar så är det typ, brukar jag vara hemma klockan 5. Så är jag borta hela dagen. Från morgon till kväll. Eller typ kväll kan man säga. Och mina händer. Ja. Ja. Men jag vet inte vad jag ska säga. Jag kanske inte ska prata så mycket om onödigt. Ja, jag säger kanske hej då. Annars blir den här videon så lång. Men så ni vet varför jag inte gör videos. För att jag inte har tid. Och jag är ganska strött efter jobbet. Mm. Så, hej då.